Och välkomna till en helt ny video på den här kanalen Gaming Sverige. Och först vill jag bara säga innan videon drar igång att idag ska det egentligen vara Scrapping Garrick, men det blir istället Minecraft Realm på Realmen här. Bara för jag orkar inte köra Scrapping Garrick. Och Kokos, han laggar apa, så han kan inte ens spela nu, så det är ingen idé att prata med honom. Men jag vill ändå ha en video här på kanalen, så jag ställer upp och spelar lite här på Realmen. Och by the way, på onsdagen kom vi inte ens en Realmen-avsnitt, så det blir bra. Då kan vi ha det idag istället. Och jag tänkte faktiskt börja med att visa lite nya byggnader vi har byggt här sen senaste gången. Så vi börjar här. Här har vi fontänen här. Och här vid den här fontänen har jag byggt ett hus. Så här ser det ut. Jag först tänkte ha det till mig själv, men sen bara, jag säljer det. Och jag säljde det, och Kokos tog det direkt. Så det står här, Kokoshus köpt av Bamse. Nu har jag en spindel. Dö. Jag sa dö. Jag vill inte ha den där tråden. Ha, hej skelett. Shit! Okej, det kanske inte är så bra att spela in när det är asmånga mobs här. Vi gör så här. Jag springer in här och så stänger vi dörren. Och vi gömmer oss i det här hörnet. Och så ska jag fixa och vänta och sova. Bla bla bla. Det är i alla fall dag när jag kommer till. Så, då var vi tillbaka. Och nu är det dag. Så nu kanske det är lite enklare och spela in. Det där himla äckliga skelettet där. Så. I kill the skelett. Okej, här har vi det i alla fall. Det huset som Koko köpte direkt för ungefär 4 dias. Jag kommer inte riktigt ihåg. Men sen är jag säker på vad den här är för himla fet klump. Och jag kan säga, det är faktiskt Kokos hus, egna hus, som han håller på att bygga. Och det är en noise, det är inte klart än, men det är noise. Här har vi garage. Kolla, nice, häst. Och han har gjort så att man kan gå in med hästen igen och det här. För att kolla. Varför gjorde jag så? Nej, men det är i alla fall trappor här, så hästen kan komma in. Så det är nice. Och här har vi då i huvudentrén. Väldigt liten dörr till ett ganska stort hus. Men ja. Här går vi in. Och jag ska faktiskt visa det här alldeles strax mer. Jag ska bara först äta mat. För jag hörde hur min mamma ropade. Så jag måste bara äta. Och för er kommer det ta klick. Men för mig kommer det ta ett tag. Så. Nu har jag ätit. Klart min mat. Det var verkligen gott, ska jag allt säga er. Och förresten kom jag på att jag ska säga glad påsk. Men nu tycker jag vi fortsätter, eller vi börjar kolla i hans hus här. Här har vi då garaget som jag kollade innan här. Och här tror jag man garderob. Hans sovrum. Och som sagt, huset är inte klart än, så här ska nog bli en toalett. Jag vet inte. Och här har vi tv-rum. Här ska han bli hans källare, har han sagt. Här spelar han. Ja. Kan man klicka på knappar och sånt. Och ja. Och här har vi. Holy corona. Ja, här har vi köket. Det är lite kul när man kan stå här och sen klicka här och så får man mat. På grund av att här finns mat. Ja. Nu vill jag lägga tillbaka. Så. Ja, jag tänker vi går upp här. Här då. Här har vi övervåningen. Och
herregud, har det börjat regna och blir natt? Ah! Ah. Här ska i alla fall vara uterum och så. Då. Tror jag han har tänkt mig. Ja, tänkt mig, tänkt sig. Mm. Herregud, vad mycket mobs. Alltså det här är helt sjukt. Jag måste ta en paus igen. Ja men så, då är det dag. Och det inte regnar, skönt. Åh, vad mycket pauser det blir i den här videon alltså. Ja. Nu tänkte jag visa mitt hus som jag håller på att bygga. Ja, det är ganska simpelt hus här. Tänker vi går in här. Det är inte alldeles klart. Här ja. Ja, jag ska i alla fall bygga ett hus här. Så det är nice. Men vi har faktiskt grejat med ett projekt väldigt mycket de senaste dagarna här. Anton, jag och Kokos. Ni kan skriva i kommentarerna vad ni tror det är vi håller på med just nu. Som är vårt projekt. Så ja, skriv i kommentarerna. Och inte tjuvkolla och spola fram videon och kolla vad det är. För nu ska jag nämligen visa. Skriv vad ni tror det är. Jag återkommer och så är vi vid det här stället. Så där. Och tänk inte nu att vårt hemliga projekt, inte direkt hemligt, men att våra projekt är det här. Det är nämligen nu tänker ni säkert, vad är det här? Ja, men det här är vattentempel. Förut, i tidigare videos har det varit ett stort vattentempel som står här, men nu har vi rivit hela det. Tömt allt som är omkring här med vatten. Och nu ska vi alldeles strax och jämna ut den här ytan. Och sen bygga ett stort himla vattentempel. Nej, nu sa jag helt fel. Vi ska inte bygga ett vattentempel igen. Vi ska bygga en guardian farm. Ska vi göra. Och det är nice, vi kommer få XP, vi kommer få massa saker. Vi kommer få material. Det kommer bli så nice. Så det ser jag verkligen fram emot. Men jag tycker vi ska dra hem och... Eller vadå, dra hem. Vi kan dra och fortsätta bygga lite på mitt hus som jag håller på att bygga i spawn. Jag tänker vi åker båt här. Vi tar fram den här båten. Hoppar vi. Sen åker vi här. Hit och ta spawn. Jag ser de här. Jag vet inte varför jag gjorde så. Där har vi fängelset. Då har vi fyren och massa annat. Vi åker under bron här framme om jag någon gång kommer fram. Ro. Lilla vän. Ro. La. Och som ni kanske ser, vi har också en parkour här. Det kanske inte är visat. Men vi har i alla fall en ny parkour som ni ser. Den är här. Och så går den dit. Den är lite svårare. Ja, den är lite svårare gjord av Anton. Ja. Nu börjar vi närma oss. Jag går av här. Oh. Men, hallå, så. Så tar vi svärdet och bara bam. Död. Jag tänker vi börjar, just nu håller jag på att bygga på taket så vi fortsätter lite med taket på mitt hus här. Jag ska springa dit. Oh. Här. Alltså, om jag är lite låg just nu så ber jag så hemskt mycket om ursäkt. Jag vet inte varför men jag har själv kollat när jag testar så här och spela in och jag låter bra så. Då hördes det lät. Det lät som jag var lite låg. Så ja. Här ska det ett steg ut. Ja hopp. Så ramlar man ner. Det är bara gå upp igen. Grr. Hepp. Sätta. Mums. Pilla pappa.
Jag brukar göra så här för att kunna sätta här. Så att få bort den här. Så. Nice, det här blir alltså. Vi fortsätter att bygga här lite. La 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 la. Oj. Lite tyst blir det nu allt. Ja, jag är så koncentrerad. Tänker vi bygger upp här. Bam. Ett steg upp till. Sen ska jag sätta under de här också. Oj. Ah! Jag ramlar ner hela tiden. Min skiftknapp släpper ibland. Se, nu ser det ut så här. Jag kommer att ha trappor under så. Alltså det blir nice också. Så, framtiden. Så ja. La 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 la. Ja, hoppas ni haft en, eller haft en glad påsk. Hoppas ni har en glad påsk. Ja. Har ni fått något godis? Jag har fått godis. Det var gott. Väldigt gott. Jävligt gott. Ja, det här kanske är lite tråkigt att kolla på. Men ja, ja. Hoppas den här kommer gå upp och träffa den där. Inte att jag har byggt den där för hög. Det skulle ju varit lite tråkigt. Åh nej. Det blir natt. Oh no. Och något jag kom på för några dagar sedan var att fängelset, det har inte byggt på väldigt länge. Nej, det är jag. Så det får vi alltid börja bygga någon gång på. Men ja, jag tror faktiskt det här blir en ganska kort video ändå. Ja, meningen med den här var att jag skulle bygga lite på det här. Jag har gjort lite. Visa det. Och så visa det här. Och visa den där. Och visa vattentemplet. Och det har jag gjort nu. Så. Och jag har inte så mycket tid att spela in. För jag ska ut och hjälpa min pappa med lite ved. Vi ska greja med ved och hugga lite ved och sånt. Ja, men i alla fall. Så det här blir allt för den här videon. Hoppas ni gillar den. Och om ni gillar den, glöm inte gilla, prenumerera, dela, kommentera med mera. Och ja, så får ni ha det bättre än bäst. Och vi länkar ju Instagram, Snapchat. Och så länkar vi länken till vår hemsida där skiman finns. Och så länkar vi även Kokos, eller våran, Discord-servern helt enkelt, så ni kan